Ja, idag kommer ju Anders hit och ska knacka på. Det ska bli jättespännande. Jag tror han är bra på att ställa sådana frågor som man kanske inte är van att få. Så där som man måste tänka efter. Sen får man ju välja om man vill svara på det eller inte. Och sen räknar man ju bara med att han kommer såga huset och säga att det var det sämsta han har sett i hela världen. Och att jag inte sköter mig, jag har ingen koll och jag är helt värdelös. Men det kan jag ta. Nu kommer han, det hör man. Jag hör på stegen att det är han. Ja! Ja, men det hörs att det är du som kommer. Gör det? Ja. Hur då? Det är för att det är så snabba steg. Jaha. Ja. Själv då? Är det raskast? Ja, ibland. Ja, när det behövs. Mm. Ja. När det ska gå fort. Ja, precis. Vad härligt att vara hemma hos dig. Tack. Här bor du nu själv. Barnen bor inte här. Nej. Nej, de är stora. Barnen är jättestora. De har aldrig bott här. Jag har bara bott här själv, ja. Aha. Men vad är jättestora? De är födda 87-88, så de är 30... Vad kör du? 33 och 31, ja. Vill du ändå komma in? Jo. Kom. Du får hänga där du vill. Det är lite dålig hall här, kan man säga. Jag sa att det var en dålig hall, men det är ju ingen hall, kan man säga. Nej, det är rakt in. Ja. Ja. Men hur länge har du bott här? 5 år. Och varje dag tänker du att hallen är... Nej, jag tänker absolut aldrig att det inte är någon hall här. För är man själv så behöver man inte så mycket hall. Men det är det första du säger till mig. Det vet jag att jag tänkte i början när jag bodde här att det inte finns någon hall. Sen på något vänster är det ju sådär att det är bara mina skor och det är min jacka eller mina jackor. Så här ser det ut när barnen och barnbarnen kommer. Hur många barnbarn är det? Jag har 6 barnbarn. Oj, grattis. Mm. Ja. Kom på kaffe. Tycker jag att det är roligt att bygga? Vi kommer nog tjafsa lite. Ja, det är bra. Du, eller hur? Jag kommer ju lära känna varandra fort i alla fall. Tack. Ja, men det är ju väldigt mysigt. Men det är ganska mycket saker tycker jag. Det står också spaljer här. Ja. Som man har till växter utomhus och dammsugaren där. Dammsugaren och baren är liksom... Ja, alltså det kanske är lite ovanligt att ha dammsugaren framme. Men alltså för mig är den är en kompis i livet. Men du har inget städförråd? Jag vill nog ha den här. För att jag använder den jätteofta. Och sen så ligger alla de här lösa sakerna som hör till dammsugaren här också. Varför är det så här? Det är väldigt många såna här. Ja, men jag tror de tillhör den där, va? Den har jag fått av en bilhandlare. Ja. Bredvid flygen vid barskåpet, där står dammsugaren. För att hon vill att det ska vara enkelt. Men varför har man då inte gjort ett städskåp? Då hade hon ju... Det är ännu närmare till allt. Och du har aldrig funderat på att ha någon garderob i hallen där den kan ha en plats? I hallen som inte är någon hall. Ja, men alltså man kan väl göra en hall. Eller du kanske tycker den är fin där. Den är ju röd och fin. Och här har vi... Tvättstugan. Ja, och det här då? Det där. Det är inte snygg. Nej. Varför blev det så? Det var så. Det var så? Ja. Men det är inget du tänker på, eller? Nej, jag brukar inte... Där är vi olika. Det är första jag ser när jag klipper in. Ja, det är så? Ja. Mm. Jag tror faktiskt inte ens jag har sett det. Okej. Okay. Nej. Det här är så roligt. Det här säger en del om människor. Köper man en liten hammare för att den är gullig? Nej. Och så lite skruvdragare, eller? Skruvdragare? Vad är det? Du menar den apparaten som ser ut som en pistol? Ja, och den är laddad. Det tror jag. Ja, det sitter ett batteri i det. Gör det? Jag är helt säker. Ja, hur funkar den då? Vänta. Det är säkert en security någonting. Så var jag. Men jag säger att det var security. Hur ofta använder du den där? Den använde jag för 5 år sedan när jag skruvade upp siffrorna på huset. Okej. Okay. Och sen har du inte använt den? Nej. Du köper den för 5 år sedan för att skruva upp siffrorna på husnumret? Nej, jag köpte den inte. Nej? Nej. Jag tog med den från skilsmässan. Ja? Ja. Okej.
Problemet är att hon snodde med sig skruvdragaren, men sen det var nog mer det att hon ville ha den än att använda den, för att hon vet inte hur man gör. Men när du bodde i ditt gamla hus, i det äktenskapet, byggde du något då? Nej. Nej? Har du någonsin byggt? Nej. Nej. Men en sån här är väl bra att ha? Ja, jättebra, men det är också bra att veta hur den fungerar. Fan, vad jobbar du? Ja, men alltså det, jag tycker ändå det är intressant, Lotta. Du... Kom nu. Okej, okay. Nu går vi upp. Kom. Ja, ja. Mm. Kommer vi upp till Malin och Amandas rum? Men de är här och bor ibland med barnbarn. Ja, men med... här brukar barnbarnen leka. Ja, men det ser jag ju. Ja. För att det här är väl deras leksaker. Ja, precis. Här är en resesäng. Här står något element. Och, jag vet inte. Alltså det är superhärligt med barnleksaker. Det är barnbarn. Men det känns inte som hon har lagt ner någon större själ för att det ska vara jävligt mysigt att komma hit också och bo. Kom och sätt. Det var det här. Var... Jag tror jag har varit här uppe 2 gånger. Mm. Har du varit uppe 2 gånger på 5 år? Och suttit här, ja. Varför sitter du inte här oftare? Det är ju fantastisk utsikt. Superhärligt att sitta här. Det måste vara någonting med trivseln. Ja. Eller hur? Mm. Det är någonting som är... Nej, det är det där. Men älskar du ditt hus? Nej. Inte? Nej. Ett hus, när man inte får dela det med någon. Mm. Alltså att... När blir det mysigt att sitta här? Jo, det är ju när du och jag sitter här i sådana fall, eller hur? Jo. Absolut. Men att jag skulle ha den här miljön och gå upp själv och känna att åh, vad jag... Det är liksom, nej. Det är lite deppigt. Jag frågar om hon älskar sitt hus. Hon bara, hon är supersnabb och säger nej. Och då förstår jag att hon kanske inte älskar materiella ting, men man kan ju också trivas i sitt hus. Men tittar man där nere så är det mycket saker, men det är en känsla. Det här känns inte som Lotta. Det är jättedeppigt. Det ser liksom inte så kul ut. Det här är någon... Är det här entrén egentligen? Nej! Alltså det här fanns ju när jag flyttade hit. Jag vet inte vad det är. Men gillar du det här? Nej. Det och varför är det kvar då? Du har ju en skruvdragare och en hammare. Och sen då? Här ute? Den här är ju en jättehärlig altan. Nej, den lutar ju. Den är inte stabil. Nej. Men vad har den alltid varit så här? Den har en jättemage här. Den lutade när jag köpte huset. Och det första jag gjorde var att ringa en snickare som kom och säkrade upp det och lovade att det skulle hålla. Mm. Är du orolig? Ja, så jag smyger mig fram. Nej, typ. Det gungar. Nu tar jag inte ens i. Det här är lite läskigt. Du är ju här och tvättar altanen med din högtryckstvätt. Mm. Det ser jag ju här. Mm. Men du vill inte vara på altanen för den är farlig? Ja. Okej. Okay. Ja. Varför fixar du inte till den om du är rädd för att vara här ute? Ja. Det är ju någonting med Anders som gör att man är lite rädd för honom. Här ser du. Det var här han säkrade upp. Ja, och la en balk till. Ja, precis. Mm. Men då ska jag bara visa dig en sak. Kolla här. Här sitter han satt upp, eller hon, satt upp en bräda. Mm. Vad vilar den på? Den vilar på de här. Ja, men den är ju bara skruvad här. Ja. Den har ingen stolpe under. Nej. Nej. Vad hjälper det här då? Nej, men gud. Det sitter inte fast. Det här är väldigt dåligt gjort. Den här brädan håller upp alla de här. Nej, men gud. Det sitter löst där också. Så det vinglar hela vägen bort där. Alltså det är farligt på riktigt. Ja, du. Och när det gungar här, då börjar liksom stenen åka där. Kolla här. Den står på den här stenen. Mm. Som ligger, och här under har han fyllt ut med grus. Du ser här, det bara rullar ju här. Ja. Och det här håller upp din altan. Eftersom det här inte sitter fast, så blir det liksom, allting bara viker sig. Och så rullar man ner för slänten. Det är en ganska hög slänt. Jag har drömt detta, vet du det? Har du det? Mm. Det här gör det ännu konstigare att det har fått vara så här så länge du har bott här i 5 år. Fy, vad äckligt. Här inne, där ligger det gråsuggor som man bara lägger på berget. Men det här håller upp hela altanen. Det här kan man inte blunda för.
Alltså, varför jag inte upptäckte det är för att jag inte har tittat. Jag kanske inte velat se heller. När det kommer till det allra viktigaste, då blundar hon. Hon bromsar sig själv. Och det måste vi ta reda på varför. Du är välkommen tillbaka. Tack. Du får mig att tänka. Ja. Men jag skulle vilja att du tänker lite. Mm. Vad är det som gör att du skjuter på saker? Mm. Både viktiga, alltså väldigt viktiga saker, och oviktiga saker. Förstår du vad jag tänker? Jag förstår. Mm. Ja. Men. Och sen kommer någon av dina döttrar vara här? Mm. Amanda kommer med. Hon kommer med? Ja. Bra, då får vi lite sanning också, det gillar vi. Supertrevligt att ses. Ja. Absolut, vi ses sen. Hej, hej. Jag tror jag ska tänka på saker som jag också har gjort. Både stora och små saker.